Diamonds ain't dishing all over my body. You try to take them and turn to a homie. Bodies be on me, I just catch a molly. Sipping on lean, now I feel like a zombie. I'm with the gang and be dumb if you try me. I tell my hoes, make it up at your Gotti. I do my thing and I fuck up a party. Niggas that hate it gon' wanna say sorry. Free my guys, I ain't seen them in a long, long, long. Wow! Wow, jag dansar! Oh, jag dansar till dansar så mycket nu med mig. Wow! Wow! Jag flossar till dig! Jag bara bjuder upp för att se. Jag bjuder upp för att se på. Vad menar du? Det, jag bara chillar här. Oj, ska låt mig köpa en jära bakan, jag är bakan. Låt mig. Vi fick 22 kills. Renegade Raider, han är low. Kom här, Renegade Raider boy. På en annan sån 2 ping. God! Tog han. Lägger. Bro. Oh, jag är så god. Jag är så god. Oh my god, jag är för god i Fortnite. Jag blir så... Ja. Bara jag vet ju då eller? Ja. Om du tar mig nå, åh fy fan, du är så god du. Relax, dude. It's just a game, dude. Oh my god. Ja, för han. Jag ska inte pizza färdig. Jo, snart. Hä? Oh, wow. Du chillar du, mamma. Jag förstår du. Jag har typ... Kan dere si fra når typen kommer ut?